Vi går tillbaka till gårdagen allra först. Ja, igår så meddelade forskningsministern Helene Hellmark Knutsson att hela Karolinska institutets styrelse och universitetskanslern Harriet Wallberg får gå. Det här till följd av skandalen runt läkaren Paolo Macchiarini. Jag tycker, som jag ser på det, så är det någonting som har gått fel och som måste rättas till här. Och det är ju därför som jag också gör de här åtgärderna nu och ser till att det blir en ny ledning. Och det är så att det här är det högst rankade universitetet som vi har i Sverige, och det är en väldigt viktig del av den medicinska forskningen. Nu är det förtroendet skadat och måste återuppbyggas. Det har kallats för den största medicinska skandalen i Sveriges historia, Macchiarini-affären. Han tilläts operera in syntetiska luftstrupar i plast på patienter, och utredaren menar att KI är medansvariga för att operationerna utfördes överhuvudtaget. Vi har Lars Leijonborg som är avgående styrelseordförande på Karolinska institutet här. Välkommen. Tackar. Vi har väl egentligen bara en fråga. Ska vi lägga in en svordom? Ja, gör det. Ja. Hur fan kunde allt det här hända? Ja, efter häxorutredningen har vi väl lite bättre bild. En charmig mytoman som lyckas manipulera en massa människor som annars har varit jätteomdömesfulla och duktiga på många, många sätt och många i många år. Så att det är väl någonstans där. Det var den här, han som utredde sjukhusets motsvarande problem. För även Karolinska sjukhuset råkade ut för Macchiarini. Han sa att man behöver vara beteendevetare för att förstå det här. Det är någonting med Macchiarinis personlighet som gjorde att han lyckades ta sig förbi alla spärrar. Du är en av de här smarta och kloka och erfarna människorna som han lyckades slinga sig förbi. Hur känner du kring det idag? Ja, då ska det väl säga att jag har aldrig träffat Macchiarini. Han anställdes långt före min tid. Och styrelsen får ju viss kritik i den här utredningen. Även om, jag vet inte om ni hörde Heckschers presskonferens. Han hade ett väldigt tjusigt anförande där han tyckte att jag skulle vara kvar. För att om det är någon som kan reda upp det så är det jag. Så det är väldigt olika, alltså styrelsens ansvar, det förstår ju alla, är ju mera öde. Fast det tyckte han ju för att han inte tyckte att du skulle kasta in handduken nu när det behövdes som mest, uppfattade jag det som. Jo, absolut. Men det här att alltså det är väldigt skillnad på styrelsens ansvar och de personer som verkligen har fattat besluten. Men man kan ju, det hände ju, det var någon som rymde från ett fängelse och då fick justitieministern avgå för ett antal år sedan. Det är klart att det finns något sånt långt övergripande ansvar, att man ska vara ansvarig för allting. Alltså som vanlig medborgare så läser man om den här affären och så får man höra att han har lyckats skärma sig in. Det är ju extremt obehagligt att tänka sig att det finns människor som kan skärma sig in i såna här institutioner som är jo, så... Jo, vi som inte är vetenskapsmän och professorer själva, vi tror ju att de bara ska se till saklighet och aldrig skriva på något. Men det fanns en del faktiskt indikationer, Lars Leijonborg. Det fanns ju indikationer på att han redan tidigare hade begått fatala misstag. Hans personlighet beskrevs väl innan han anställdes här i Sverige. Och dessutom, hans anställning avslutades 2013 på Karolinska sjukhuset. Varför gjorde inte institutet någonting först nu? Ja, han sparkades ju för ett halvår sedan eller vad det var. Men, ja, men 2013 till 2016. Jag håller med, och det var därför som vi i styrelsen tillsatte häxorgruppen för att försöka reda ut hur denna katastrof har kunnat hända. Så att jag håller helt med att detta är helt oacceptabelt, helt bedrövligt. Och det kommer att ta tid att reda upp det här. Som forskningsmän, vi gör ju en del rätt också. Vi steg i en internationell ranking. Förut var vi världens 48:e bästa universitet. Nu är vi världens 44:e bästa universitet. Så att någonting måste ju KI också göra rätt. Men det här riskerar ju att Ja, den här mätningen kom i och för sig efter Macchiarini-affären, men det här måste vi naturligtvis, det kommer att ta lång tid att återställa det här förtroendet. Vad tror du jag känner för namnet Karolinska institutet idag? Ja, jag hoppas det fortfarande. Ja, så här. Vi har 6000 anställda. Det är en som har varit bedrövlig och en katastrof. Så det är klart, jag hoppas du har viss proportion trots allt, men det... Men ja, en ledning också. Hela styrelsen får ju gå och kanslern också. Så de har ju inte varit toppen heller. Ja, verkligen. Alltså,
universitetskanslern var ju rektor när han anställdes. Och det var så att säga hon som satte igång hela processen. Så det är klart att hon har ett helt annat ansvar än styrelsen som har ett mera... Ingen i styrelsen satt där överhuvudtaget. De som får gå nu kom väl in 3-4 år efter det han anställdes. Så att det ska man ju komma ihåg, att det är olika typ av ansvar så att säga. Ja, en riktig sörja får man väl ändå säga att det har varit hela den här affären. Tack snälla för att du ville komma hit och svara på våra frågor. Vi ska byta ämne. Ja.